Ja, Robin, välkommen tillbaka. Missade ju förra samlingen. Nu är det dags igen inför de här ödesmatcherna. Hur känns kroppen och hur känns du inför det som väntar? Nej, kroppen känns väldigt bra. Väldigt bra. Har varit igång nu är det två och en halv vecka, tror jag, 3 veckor. Så kroppen är fit. Jag mår bra och det ska bli väldigt kul att ta sig an de här två utmaningarna. Du vet ju att svenska fotbollslandslaget skriker efter anfallare som gör mål. Mm-hmm. Extra press på det? Nej, men det fotboll handlar om att göra mål. Så det är en utmaning som vi alla forwards vet om. Det är vårt jobb. Hur mår man då om man inte är i den zonen, om man är lite utanför bubblan? Hur menar du? Ja, hur känner man sig när man vet att man kanske skapar lägen, man får spela, men bollen sitter inte. Vissa perioder sitter den väl hela tiden och vissa gör den inte det. Nej, men det beror på. Jag tror det beror på person till person. Mig personligen så fick jag se det positiva. Om jag kommer till massa lägen så okej. Okay. Jag kommer till massa lägen. Vad ska jag göra för att sätta dem? Och tänka så istället för att tänka fan jag gör till mål. Det beror på hur man ser på situationen. Inför den här samlingen så har Janne sagt att Claesson kommer gå in och användas som anfallare. Mm-hmm. Och Berg känns ju som att han har sin plats även om han inte har gjort mål nu på ett år i landslaget. Vad känner du att du är i hierarkin rankingmässigt bland anfallarna? Jag vet inte, det är inte någonting jag går runt och tänker på vart jag är i hierarkin eller vet du, vilket val jag är. Jag kommer hit för att visa att, hur bra jag är, vad jag är bra på. Sen se vad det tar mig. Men först och främst handlar det inte om vem som spelar. Det handlar om att vinna de här två matcherna. Och hur tycker du att det passar där du är nu? Tysk fotboll. Hade du hellre varit kvar i Italien eller hur känner du? Jag trivs väldigt bra i Tyskland. Jag ska inte ljuga. Jag trivs väldigt bra i Tyskland. Kanske lite mycket regler för min smak, men jag gillar Tyskland. Det är mer regler runt omkring och utanför planen, för att på planen är det detsamma? Nej, det är mer regler utanför. Mycket mer regler. Vilka är det svårast att följa där? Det handlar inte om jag har svårt att följa dem. Det handlar bara lite för jobbigt. Lite mycket för mycket regler. Tyskar är väldigt strikta och så. Det är den enda jobbiga där borta. Och Italien, där är det mycket mer loose, eller? Det är mer kalma där borta. Du sköter i alla fall? Ja, alltid.